Stora beten, det är någonting som är riktigt fränt. Det tycker jättemånga. Många fiskar kanske medelstora beten. Men idag så ska vi kolla på världens minsta tillverkade rappalabete. Vi har vinter, vi har is och ja, vi ska ut och pimpla. Och så här, där ute så sitter Mogge och väntar på mig. Så jag tänker att jag hoppar bakom kameran idag och så går vi ut och träffar Mogge och sen så drar vi upp lite förhoppningsvis öring, röding och några fina regnbågar på världens minsta rappalabete. Ja, det tog inte så lång tid. Vi satte oss på 2,3 meter. Så lätta lite på slidan. Det här är ganska starkt. Ja, god morgon och välkomna. Eller god middag kan man säga att Jonte. Han blev lite sen och jag var lite för taggad så jag smet ut innan. Det vi ska göra idag, vi ska fiska regnbåge, röding, öring på en klassisk mellansvensk insjö. Ni vet, put and take fiske med världens minsta rappalabete. Och det är det jag har i handen. Inte bara ett utan, ja, ni ser, 10 stycken typ. Det här är NanoWrap. 2 cm och 1,6 gram. Godis för all typ av ädelfisk men också för abborren så här vintertid. Ja, det jag har gjort nu är att jag har borrat 8-10 hål runt om oss på en sluttning inifrån land där det djupar på. Och här tänker vi att fisken borde gå. Det är ett klassiskt sånt, det är udde, det är lite djupbrant och sådär. Så att här borde fisken röra sig. Vi har borrat upp ett gäng hål som vi kommer fiska runt i idag. Både aktivt med den här men även med ett statiskt spö. Faktiskt under en sån blinkpirk för att få, framförallt rödingen gillar ju det. Men den här lilla NanoWrappen, jag brukar beskriva den som en blandning av en mormyrska och en balansare. Fiskar man den som en mormyrska, alltså med väldigt små rörelser, ja, då dansar den bara upp och ner, liksom väldigt mjukt och fint. Fiskar man den mer som en balansare med större lyft eller ryck och lite slack, då sticker den ut åt sidan. Och det fina med den här, det är att den har dessutom rassel. Trots att den är så liten så har den en inbyggd rasselkammare, kommer i massa glowfärger och ja, klassiskt sånt ädelfiskbete skulle jag säga. Jag är på plats vid mitt uppborrade hål. Jag kommer faktiskt kasta ner ett ekolod. Det är lite roligare att se när fisken kommer in på 2D-vyerna eller på isfiskevyerna. Och just ett bete som NanoWrap är ju faktiskt väldigt behändigt att kunna fiska med ett ekolod. Du ser fisken komma in och då kan du liksom börja trigga, leka med fisken, använda liksom fördelen med de här rasselkulorna när du verkligen jobbar med spöet och se att fisken följer, kanske gör ett stopp, håller helt still. Man får testa sig fram, men då är det ganska smidigt med ett lod i alla fall. Med lod. Ett spö ska vi ha. Då kör vi här. Mogge ser koncentrerad ut där borta. Jag tror att är det någon som levererar idag så blir han. Han är ju isfarbror. A.k.a. regnbågspellets gubbe också. Ja, de har varit inne och kikat men det har inte tagit något. Nu ska vi se. Det här är faktiskt med blinken. Ska vi se här. Jag ska försöka inte blöta ner mig för då blir det väldigt, väldigt kallt resten av dagen. Se här. Ja, den här är ju inte klar. Det är en sak som är säker. Den går precis under iskanten och stöter. Ja, det är en liten röding faktiskt. Där har vi den. Dagens första fisk. Som sagt, det tog en stund, men där satt en röding. Jag såg faktiskt på ekolodet hur det kom in en fisk. Hur den steg upp. Jag hade ju blinken på som sagt. Och det lockar ju många typer av laxartade fiskar. Framförallt rödingen känns det som. Jag fiskade den här ganska lugnt. Och sen när den kom, jag såg att den steg. Då satte jag fart på den så det blev lite rassel i grejerna. Så kom hugget då. Ja men kul. En bra start. Kan de nästan faktiskt bara bli större.
Ja, vi har testat runt i de hålen som vi har gjort i det här området. Vi har sett rätt mycket fisk ändå på ekolodet. Det är precis som att de blir nyfikna när man släpper ner grejerna. De hör det, de ser det. De är inte riktigt stötande. De är där och tittar lite. Så att det handlar väl egentligen bara om att vänta ut dem. Förr eller senare så kommer en huggperiod. Så är det ju. Och på vintern är den, kan vara väldigt kort. Så det gäller att vara på plats. På rätt plats när de väl bestämmer sig för att käka helt enkelt. Ja. Vad han var försiktig innan han klippte. Oj. Nu ska vi se här. Måste lätta lite på slidbromsen. Här är ganska stark fisk faktiskt. Nu ska vi se. Men de är försiktiga alltså. De är verkligen... Kom upp, jag såg att han kom från botten. Inspekterade. Samma sak nu. Jag har också blinken på här så att vi ska se. Nu ska vi se, nu har vi blinken i hålet. Ja, det är inte så tätt mellan huggen, man får vänta, men det är det ju värt när de fightar sig där. Alltså, riktigt kul. Sen, det har vi pratat om i tidigare videos också, men de här långa spöna, det är ju faktiskt en fröjd att drilla på. Samma setup, som sagt. Blinken och en liten nano-wrap under. Han kikade länge innan han bestämde sig. Det var lite tveksam. Och du ångrar det nog nu, tyvärr kompis. Här är den här blinken och den här aktiveras ju då när den blir blöt. Nu är jag blöt om fingrarna, så det är 2 stift här uppe som börjar blinka och locka fisken. Och faktum är att jag har riggat den här efter tips från våran pro-staff Henrik Lindgren med 2 stycken blyhagel här. Det funkar som liksom lite flötestopp, eller man ska säga, att den inte glider på linan i alla fall. Men med blyhaglet så blir det lite annan balans i den här och det gör att den cirklar ner i vattnet. Så med lite högre lyft så cirklar den ner och rödingen gillar ju rörelse. Och sen då på ungefär 20 cm tafs under så kör jag i den här lilla nano-wrappen då. Så. Men en stor regnbåge hade varit nice. Absolut. Vet du, jag har faktiskt ett vatten som inte ligger så långt härifrån. Så jag tänker att om det inte händer så mycket så skulle vi faktiskt kunna göra en förflyttning. Ja, det skulle vi kunna. Vi skulle kunna typ avsluta där i så fall, om det inte händer något närmaste tiden. Ja, en riktigt fin röding och en lite mindre. Men ja, ska jag vara ärlig, jag kände mig inte riktigt nöjd. Så sagt och gjort, vi plockar ihop och ja, jag är ganska spänd på Mogges så kallade hemliga regnbågspöl. Då så, en kort förflyttning från rödingarna till min hemliga regnbågssjö. Eller nej, den är inte så hemlig och det är framförallt inte min. Det här är Stripa karpfiskeklubb. De har karpfiskedamm och sen så har de, eller karpfiskesjö kanske det är, men det här är en damm, en liten damm med regnbåge i. Så att nu ska vi swisha fiskekort och sen ska vi ge oss ut och se om vi inte kan fånga regnbåge på det här betet också. Mogge är, ja, vi ser han inte, han är här någonstans. Han har börjat borra. Vi börjar i ett grundare parti, nästan som en grundvik. Följer en ganska distinkt trädlinje och ett vassbälte som man kan se då, väldigt nära land. Regnbågen kan gå väldigt grunt i framförallt sådana här mindre potentäksjöar. Så vi provar riktigt grunt och sen så borrar vi oss ut lite djupare. Ja, som ni ser så borrar vi hålen väldigt nära vegetation och nära land. Och då är det viktigt att tänka på, oavsett om man kör motorborr eller handborr, att man inte doppar ner borren för djupt i hålet när man ska rensa det. För slår man emot sten, då blir det jättesvårt att borra. Och det är ett tips, köp gärna med ett extra skär. För att blir det en skada på skären så blir det väldigt svårt att borra. Anledningen till att jag gillar att borra upp det här innan vi börjar fiska, det är dels för att man slipper komma och borra och störa fisken när man väl ska fiska. Sen blir det också ett naturligt ljusinsläpp. Det är ju väldigt mörkt under isen, så här får man i alla fall ner lite av det lilla ljus som finns här idag. Så att det kommer samla fisken i hålen. Det är i alla fall tanken, så att, nu kör vi.
Ja. Ja, det tog inte så lång tid. Vi satte oss på 2,3 meter och genast så small det. Jag var ganska aktiv i fisket. Såg fisken gå upp ett par gånger från botten och sen till slut så då kom han upp. Vi ska se, jag tror att det är en lite mindre regnbåge. Det gick så fort så han inte ens startade en GoPro eller? Nej, jag har lite drill med i alla fall. Men... Ja. Herregud. Gott folk. Kolla på den här regnbågen. Vilken, alltså den är så fin. Herregud, jag trodde faktiskt inte att den var så här stor. Ja, snyggt. Oj, vilken fin den. Ja, riktigt nice. Vi låter den här gå tillbaks. Den är fortfarande väldigt pigg. Det var en väldigt bra drill, bra fight. Så får den här gå. Kolla här. Oj. Kolla här. En klassisk blink. Och det här ska vi väl säga. Det här är väl inte kutym att fiska så här. Alltså det är inte vanligt. Att fiska ett artificiellt rasselbete. Det är ju nanon. Med en blink. Det är lite coolt, tycker jag i alla fall. Men funkar, uppenbarligen. Vanligtvis så skulle du fiska nano helt själv. Och det är också effektivt. Alltså det är klart, det kan man också testa. Men just potentekfiske, röding, öring, regnbåge. Så blink är ju bra. Vi vet ju allihopa, alla säger det. Det ska vara blink och så ska det vara mormyrska och så ska det vara, maggot. Ja, men ibland när de avviker från mormyrska eller liknande som är ett helt tyst bete, så då tycker jag att ni ska prova det här. Blinken lockar in, nanon, de kommer upp och kollar som den här fisken nu. 2-3 gånger går han upp och kollar men inte gjorde något. Och sen börjar jag rycka så att rasslet kommer igång. Den går upp, pang, smäller. Och sen så, vilken regnbåge, hallå. Jag kan säga att får vi någon större kaliber i den där, med de där färgerna och den där konditionen, då kommer vi få jobba idag. Då blir det åka av. Då blir det åka av, helt klart. Ja, häftigt. Bra start. Det var bra. En bra start, det blev det helt klart. Men det där åkandet, det uteblev. Och ibland får det helt enkelt vara så. Resten av dagen skulle bli en seg historia. Med många fiskar som visar sig på ekolodet, men helt enkelt inte ville bita. Men i sällskap av herr Levin så blir dagen aldrig tråkig. Vi tjat om det mesta och letade oss runt på olika områden med samma melodi. Inte först i sista ljuset skulle chansen dyka upp. Men ja, då gäller det ju att vara beredd också. Jag tror att det där var det sista i kråksången. Jag kan säga så här. Vanligtvis så brukar vi alltid med. Alltså fast det har gått lång tid utan hugg. Så någonstans är man med. Nu gjorde jag ett riktigt generalfel. Men jag tog upp telefon. Började fippla lite. Satte spö i spöhållan. Och ja, kolla här. Inte tugg på flera timmar och sen kommer det upp ett riktigt stort eko och smäller till. Jag tar tag i spö, han går upp lite försiktigt och bara hej då, sayonara, goodbye. Och ja, det är väl det vi säger till er också. Ändå var det riktigt roligt fiske, alltså med en lång period på slutet nu som har varit otroligt segt. Men vi har fått lära känna NanoWrap lite mer, ni också. 2 rödingar och ändå en väldigt fin regnbåge. Så jag och Mogge säger hej då till er och kolla in lite av de andra filmerna här på YouTube. Och följer ni inte Rapala Ice Nordics kanalen så ge oss en tumme upp och prenumerera. Det kommer mer här i vinter. Hej då!